Rallygänget! Samhällets ynklighet. Åh, Robertson. Det är jag. Robertson. Jag går i däck, men jag går upp igen. För jag är hårdast i bland hårda män. Jag är helt väck, men jag går upp igen. För jag är hårdast i bland hårda män. Han går i däck, och men han går upp igen. För han är hårdast i bland hårda män. Han är helt väck, för han går upp igen. För han är hårdast i bland hårda män. Detta är då. Vilken god applåd vi får här inne! Vi är väldigt, väldigt nära 11 miljoner! Jag vet inte om ni tittar på TV, i så fall ska ni inte slå över till andra kanaler, för där kan det hända grejer. Och vi ska sjunga lite om detta. Det blir country-tonarter! Åh, du tror jag. Se du blir det. Det var en synd då. Så var det lördag kväll igen och jag har inte någon vän. Så jag sitter och slappar och sappar en liten stund. Och kanske att det händer då och då. Man åker se en film som är blå. Man är ju trots allt TV-tusen kund. För när klockan klämtar 12 rullar jag mattan ifrån mitt golv. Och i TV rullar vuxenfilmen igång. Yes. Randy West och Tracy Lords, Tori Wells och Peter North.
De gängar på sängar och ängar och soffor och lastbilsflak. De är väl ganska bra, men jag vill ha sakerna där de ska vara. Jag undrar varför ska de alltid där bak? God only knows. Varför ska de alltid där bak? Är det verkligen tecken på god smak? Kan de inte älska helt normalt? Varför ska de alltid där bak? Woo! Thank you, music lover! Åh, vad roligt detta var! Och speciellt detta idag. Anyone for tennis? 40 love. Hallå, jag kallas Burken och jag är en superstjärna. Det finns många här som säger att jag inte har någon hjärna. Men det skiter jag i, bara för att jag har tjänat 300 miljoner på de pengarna. De har jag tagit i skatt och fick en summa. Timmar hos massören. Fick jag dyr champagne och en kaffa i mink. Nästa. Fick jag inte. Men det jag fick, det står där i en hink. Jag blir så sned. Varför det? Hur kan ni ge tulpaner? Tulpaner. Tulpaner. Hur mycket pengar har vi fått ihop med Lotus? Vad har vi, mycket pengar har vi här då? Har vi 11 miljoner här nu eller? Sitta här. 10,7 eller? 10,7, vi ska 11 miljoner. Vi ska upp och kom igen då! Vi ska upp och kom igen då! Kom igen då! Gamla som sitter där hemma! Vi ska upp och kom igen då! Kom igen då! Gamla som sitter på blockboken! Vi ska upp och kom igen då! Kom igen då! Valtor till Isrunda! Vi ska upp och kom igen då! Kom igen då! Gamla som sitter på blockboken! Vi ska upp och kom igen då! Kom igen då! Valtor till Isrunda! Vi ska upp och kom igen då! Kom igen då! 11 miljoner! Kom igen då, och kom igen då. 11 miljoner. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. 11 miljoner. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. Hade du förut så hårde du mig ändå. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. Hade du förut så hårde du mig ändå. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. 11 miljoner. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. 11 miljoner. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. Vi ihop och kom igen då, och kom igen då. Vi ihop runt plånboken, men inte för mycket. Det var en, och vilken god applåd vi fick här. Tack! Det var en roligt att ha. Då ska vi lämna över till Kattis och Samuel till det lilla sköjprogrammet de håller på med. Det var en roligt att ha.